Om du vill infoga ett matematiskt uttryck i din text i Word så finns det faktiskt flera olika sätt att göra det på. Jag ska visa det som jag tycker är lättast och sen ska jag visa ett som jag tycker är kanske ännu roligare. Men det lättaste sättet är att du i Word väljer infoga och sen väljer du ekvation. Och då får du upp stöd för att skriva massor av olika matematiska uttryck. Och i det här fallet så är det ett bråk jag vill infoga. Så jag klickar på bråkknappen och sen väljer jag hur jag vill skriva bråket. Och här finns också ett antal vanliga som man bara kan klicka in direkt. Men jag vill ha ett tomt bråk så jag väljer detta. Och sen så är det så att det jag vill skriva det är ett sex... Oj! Sex... Oj vad jag skriver slarvigt. 16 delat med 2 är lika med 8. Och sen när jag har skrivit klart det så kan jag markera det och sen så klicka på den lilla pilen här neråt. Och så väljer jag att den ska ändras till en infogad ekvation. Och sen när jag har gjort det så kan jag också klicka på startfliken. Se till så att hela rutan är markerad. Och sen så kan jag öka storleken så att den blir lite lagom stor. Och sen kan jag bara fortsätta skriva text. Om jag sen lite senare kommer på att jag behöver ändra den här ekvationen så får jag helt enkelt markera den. Och när jag markerar en ekvation då får jag också fliken ekvationsverktyg tillgänglig. Den finns bara när en ekvation är markerad. Så när jag markerar den så kan jag då även trycka på design och så kommer jag åt att lägga till andra tecken i min ekvation. Till exempel att 16 delat med 2 är ungefär lika med 8. Fast det var ju inte riktigt rätt, men du ser hur kul det är. Det finns också ett helt annat sätt att lägga in matematiska formler. Och det är kanske inte riktigt lika enkelt, men det är faktiskt 3 snäpp roligare. Och det är att använda matematikinmataren. Den är egentligen nog avsedd mest för tablet-PCs, alltså sådana där man skriver direkt på skärmen. Men den går även att använda med musen om man är hyfsat stadig på hand. Vi får se vad jag lyckas med. Och i så fall så gör jag så här att jag börjar med att jag står i mitt dokument och sen klickar jag på Windows Start-knappen. Och sen så här i sök bland program och filer så skriver jag matematik. Och då får jag upp något som heter inmatningspanelen för matematik. Och den ser ut så här. Jag tar och lägger den här ungefär så ser man ungefär. Och sen så får jag helt enkelt skriva här. Och då skriver jag genom att klicka och dra med musen som om man ritar. Då ska jag se här. 16 delat med... Och då behöver man inte vara ledsen ifall det står helt konstiga saker här, för den försöker hela tiden gissa vad det är jag försöker skriva. 16 delat med 2, och det fattar du den, är ungefär lika med, se om den fattar det här. Ja, när jag har skrivit in hela så har den plötsligt fattat vad det är jag försöker åstadkomma. Och om jag nu tar och klickar på infoga-knappen allra längst ner här. Så borde det genast ha hoppat in i mitt Word-dokument. Och då gjorde det inte det. Så jag försöker en gång till. 16 delat med 2. Nej, där fattade den inte. Den fattade inte min sexa där för jag var för slarvig. Så jag får ta sudda. Och sen så skriver jag dit en ny sexa. Lite mer ordentlig sexa denna gången. 16 delat med 2, nu fattar du den. Lika med 8. Nej, den fattade inte det heller. Då kan jag sudda. Eller i och med att det här var det senaste så hade jag även kunnat ångra. Men jag tar och provar igen och skriver en ny 8. 16 delat med 2 lika med 8. Och nu... Om jag markerar i mitt Word-dokument och klickar på infoga så vore det väl rackan om den inte fattar. Jag klickar på infoga nu. Om jag tittar nu begrep den. Det här är jag ingen bra på och det är ganska mäckigt men det är hemskt kul att leka med. Så
Så där, nu har jag fått in 16 delat med 2 är lika med 8 på riktigt dessutom. Det var väl ganska kul.